Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Maja. Happy birthday to you. Det är bra. Yay, det där. Mamma, vad med tända? Ska jag tända den igen? Ja, tända med. Daddy. Men... Yes. What happened? Det gick inte att väcka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Maja. Happy birthday to you. Yeah, det är bra. Mamma, vad är Max? Han ligger nog och sover, tror jag. Mamma. Gå väck.